Och då är det äntligen dags att krypa in i den mörka natten och ta er med i den after dark. Och det kan bli paraj, det kan vi lova, för festen, den har bara börjat. Smakprov från oss på Club After Dark på Vasateatern i Stockholm. Där bjuder vi in till fest flera kvällar i veckan. Välkomna! Det är drag, det är skratt och det är kalas! Och vilket party! Det ljuva livet After Dark. I natt ett glittrande kalas. Festen har bara börjat. Yeah.